traktor för kraftläggning och Sverige har valt att börja med Linus Omar ifrån Luleå. Han är oerfaren, men han är oerhört kul att se. Han gör bara sin sjunde landskamp. Det är 1,75 lång. Han är fjärde draftad för Edmonton Oilers år 2007. Nu kan han ge Sverige ledningen i kraftläggningen. Oj. Han tar en nick till Siljans väg. Där är ju nästan en klassiker. Ja, hade det inte varit den här matchen så är det en klassiker. Men oj. Det är bland det kyligaste jag har sett någonsin. Alltså, jag minns en straffspark i VM i fotboll som en tjeck gjorde för massor av år sedan att lobba in den. Men det här vet du kosten om jag sett ja, ishockey. Det är 10 gånger svårare att göra på en hockeyplan kan jag säga. Och det är ju... De slår mot olika mål, har du sett? Ja, olika förutsättningar. Jag bryr mig inte så mycket i det nu. 1-0 för Sverige.